Riksdå. Ja, vi måste skifta namn då. Ja, vi med det. Så Riksdå är 2. Så måste du skriva rad kanske på honom. Men de flesta vet väl att det är han som spelar Falken. En är samma. Sen har vi... Satan och bytas det. Nu har vi fel semifinals. Ja, det är det bästa fem, inte då? Nej, inte semifinals. Ska inte bara... Vi har kunnat winners och... Vi har kunnat winners och losers. Fan, när vi har titel. Ja. Det är just bästa tre. Vi har inte titel. Vi är inte bästa fem av koppen. Inte bästa fem. Kan heja du på det då? Jag prövar att hålla mig ganska neutral i dessa sakerna. Okej. Vi är mot varandra i stan. Mm. Nej, det gjorde inte. Nej, dessa bägge kom till vart sitt hjörne från Winners. De har aldrig toppt en gång. Nej. Och här slutar det för en av dem. Ja, jag klarar inte att vara helt neutral när det är Captain Falcon. Jag svärger till Falcon alltså. Men det är jävnt. Skulle gärna ha den i bästa fem också, men vi har inte tid till det nu. Vi stänger dock ner, 10. Vi ska vara färdiga till 10 och det tar lite tid med två bästa fem att äta på. Ja, det gör det. Det kan ju gärna raskt, men du vet aldrig sånt. Det är helt sant, plötsligt är det också en tabbe, vet du. Riksdå är i alla fall klar. Synd att Morten blev dunket ut och inte fick en rematch mot Sätre då. Mm. Hade varit artig att sett. Ja, det kunde det, men grejen faktiskt väldigt teknisk. Och... Ja, jag har sett det sist. Han tog ju i begynnelsen av första runden med Tom Rune så dominerade han ju. Mm. Ja. Jag tror Sätre är lite sån... Kan vi så egentligen mest killpotential av disse på? Är inte då Donkey då? Donkey kan ha mest reach. Ja. Mans Captain Falcon då är ju väldigt swift. Han är dödlig han också förlåt, men ja. Reach gör att Donkey kan få fördel om det blir brukt riktigt. Ja. Jag ser han pröver sig på den där borttilten spiken. Ganska safe mot att garda på edgen. Ja, en del fans av Riksdå här. Ja, då... Jag vet inte om det har kommit via Eclipse eller vad, men... Då vet vi inte, då kan du ju bara spöra dig om, så skriver de sikkert. De har nog haft en solid 20-serie... Ja, det är ju bra. ...hele Sudamitten. Mm. Men to av de var ju Isabel och... Nej, var det Isabel rätt då? Nej, i ett eller annet, ikke? Någon ser... Ja, ja. Uansett. Ja, hun som var här. Hon som jag har mött förr, men det är dig som är där. Ja. Hon är också väninna som satt på. Ja, jag är på Ristofans huvud. Gruppisna på Ristofan. Det är kul när folk får fans och sånt. Så det är göj. Riksdå kan se historien från GG Bergen, så kom Riksdå in helt ny. Det är många som kommer in och ser att de liksom är de bästa i vännergängen, men Riksdå bevisade faktiskt att Salomon inte spilt där. Salomon inte hade spilt locally för här med oss, eller Smashbergen, så hade han faktiskt skillsna som alla snackar om att jag har. Ja, jag har sett han har en vanvittig god Captain Falcon. Lite risk, han putter väldigt lite risiko för jag också. Han spelar tryggt och han spelar safe, men han spelar effektivt. Åh, nice! Däcker. Ser ut som Riksdå har en ledelse här nu alltså. Får se. Bägge har det ett klart fördel av att börja stjäla edgen från varandra och sånt som ja. Jag tänker. Men... Lycka om du hörde dig. Det knuste för. Oh. Du har alltid ett valde kort step. Du har alltid ett valg. Ja. Andebyvarna kan ha varit vänner kan till folken. Okej, första vinn går till
Ja, det var, det har faktiskt inte ändrat från sete, det beklagar jag. 740 beklagar. Sån. Det var Riksdor som fick första. Riksdor för första. Han var, han hade 2 stocks på han, så ja. Okej. En Captain Falcon. Så my main man. Ja, detta ser bra ut för Riksdor. Falken är man. Definitivt. Kommentera nu, så jag måste ha med sig. Ja, jag fingrarna väldigt för Riksdor. Jag ser mest solid ut. Riksdor är den enaste på nära håll som har truet 740 på GG sina eventer. Så Tom Ryn har varit väldigt nära själv. Men nej. Eller jo, jo. Nej, men det har varit någon miss-moves som... Ja. Visst, Donkey Kong tar B upp mens han ska rekovra så går han rätt ned. Ja. Easy kills på Bowser Jr. Det stämmer. Mm. Är det disse två som är de två bästa grejerna? Jag ville ja, disse är våra toppspelare. Det är de som hamnar i finalen. Hamnat i finalen i sista. Ja. Så nu väntar vi egentligen bara på att någon skärpar sig och kommer sig lite upp till att utfordra DC igen. Nå Cloud kommer. Förhoppningsvis. Du vet ju aldrig, så varje patch blir releaset av detta så är det nya... Nej, det är nya nerfs och nya buffs, sant? Ja, det är sant. Men mycket ligger det tekniska. Helt sant. Oh. Jag hoppas ju också lite... Jag har ett litet önske om att Guts kommer igenom balletten. Du ska om vi har det skin på ett dag. Ja. Mer svär svärde. Mm. Men det sker inte. Kan det vara kostymer till mig mina? Ja, jo. Mm. Men det är liksom den stora räckvidden jag har mest lyst på. Men det kommer sig inte nerfa då. Men nu ser det bäst ut för 740 här alltså. Ser ut så han börjar få lite tak på... Nej. Visst Riksdor ser på den ser på videon efter vi uploadar den så kan jag se att Whoopi hälsar med att du må hoppa högre när du ska sparka Donkey Kong. Ja. Det är lite grejt i och med att du kan se när det är streamen så kan du se matcher i efterkant om det är någon kommenterar. Guds. Jag tror 740 tar denna runden och så blir det 1-1 och så ja. där jag älskar när du kommer i när du faktiskt kommer till från final bästa tre. Ja. För den tredje matchen i bästa tre eller 50 i bästa fem då är det skicklig clash. Det är helt sant. Det är sjukt att se på. Ikke... Nej. Han har en stor fanskare här egentligen. Mm. Hvis han fortsätter att delta med detta nivå i höga turneringar så kommer den att vara vuxen. 740 är ju familjefar menar jag. Så han har inte möjligheten att sticka ut på stora turneringar. Nej. Han driver till alla de som har lust att spela online så må du kanske checka ut. Men för det bästa fem. Vill du vill? Ja, det är ju winners finals. Det är winners finals. Ja. Vi går till grand finals, så det är bästa fem. Så någon missförståing. Ja, men det jag sa det. Du har rättat mig. Jag har rättat på det. Så det är bästa fem. Okej, så det bästa fem då. Så det är lite chans här nu. Jag failar så jag otroligt mycket på det bracket grejen alltså. Ja, men det är komplicerat. Jag känner inte vi bär ut av det nästan. Vågstör, du kan slappa av. Det är bästa fem. Mm. Så det är fortsatt chans. Inte gå igen något så du kommer att ångra på. Mm. Vi får döma då. Det är faktiskt ett gott argument. Jag hatar att säga det. Det har varit... Det är ofta the fight of the birds. Det är det. Inte som i fuglar, men... som jag sa nu, bird. Men, bird.
jeg husker når jeg spilte den banen. Da fucket meg så opp når jeg var Ike. Jeg brukte bort og ben, så plutselig kom hunden og løftet deg opp, vet du. Pain. Jeg synes Hasselbaner, jeg vet ikke om de passer helt inn i Smash 4, men jeg har en liste på hva jeg mener ikke burde være der. Åh, shit. Hva synes du om den nye Midgar-banen som vi får da? Med summons og kan det, gjøre det så mye. Det ser veldig gøyt ut for casual summons her, men det er desidert en bane jeg ikke ser for meg i tournament. Nei, jeg helt enig med det, men jeg vet ikke om det, for det ser ut som Cloud bruker summons. Mm. Så jeg vet ikke hvordan Cloud bruker magi og summons. Så han lader opp noe sånn som de fleste andre karakterer. Ja, men jeg gleder meg veldig til å finne ut hvordan limit-systemet kommer til å funke i praksis. Mm. For det så litt spennende ut. Om det chargeball eller om det damage-basert. Nå er det neck in neck. Jeg lurer på om en bane så dette her, om Donkey Kong har en liten fortrinn her. For Falcon er veldig god hvis du har plattformer over deg, som Battlefield. For da kan du juggle mye mer. Ja, det her er det ofte bakkebasert hvis du ikke tenker på den lille busken her som en plattform. Ja, eller treet. Den hunden, den er selve hasarden i denne banen, altså. Ja. Det er den som må gjøre endringer. Buskene, de leser folk. Ja, de er lette. Det er ikke noe som gjemmer der. Hardcore Nest-counter. Døkkød. Ja, nå ser det egentlig ut som Donkey Kong, nei, som at 740 har et lite overtak nå. Vi må ikke... Får si det sånn, du må... Det lille overtaket, det kan fort endre seg. Da vet jeg, men hvis, sånn... Hvis Donkey Kong nå hadde... Hvis den tenker dette og får Riksto opp til... Opp til 70'en, er det da vi snakker for det. Er da vi snakker for det. Nå er det ørlig for begge. Ja da. Men Riksto hadde hatt godt av å få ut Donkey Kong nå for å slippe å få så mye prosent mot seg på neste stokk. Men det ser ut som... Der kom døkken. Ja. Og siden Donkey Kong er heavy, så er han jo seig å få ut også. Der skal han være ute, yes. Men nå har Riksto litt mot seg her. Han ligger... Han må pushe seg litt nå for å komme tilbake inn igjen i da, for... Han har mye prosent mot seg. Prøver å kanskje unngå å la Donkey Kong lade opp denne smashen. Har jo sett 740 bruker den effektivt. Ja, han bruker Donkey Kong til stor potensial. Ja. Så han bruker den nesten til å rulle, sant? Helt sant. Og selv om Donkey Kong faktisk er en av de litt tregere karakterene, så ser vi effektiviteten i styrken her. Åh, han bombo på bomboen. Den kommer til Donkey Kong. Så du den? Det var så fra Riksto sin side, altså. Ja. Oi, galer den. Hei, Dina. Ja, det er en fra styret fra GG Bergen som kom i chatten. Åja. Dårlig map. Ja. Ja, det er godkjent map, så de får lov til å velge hva ynglingene de ønsker selv. Der er det nok slutt. Ja. Nei, faktisk ikke. Jeg tror han prøvde å stage spike. Da har vi jo sett 740 gjøre et par ganger. Den som får... Der... Jeg vil heller banne... Vil ikke du heller sagt at Castle Siege er verre bane enn... Det er kønt. Jo, på grunn av at den varierer så mye. I hvert fall den midtdelen. Nå er riktig nok Castle Siege, det er ganske bestemt hva som kommer frem, sant? Jo, jo. Den er sånn, når du treffer døkkene, vet ikke... Ikke sånn når du treffer døkkene, det er da hun kommer opp. Jeg har ikke følt med på det, men det er veldig tilfellig hvor han kommer, føler jeg også. Jo, han må ha noe med døkkene, ja. Jeg tror dette går i 740 sitt favør, altså. Jeg er stygt redd. I hvert fall denne runden. Men dette er hovedmainen etter begge to. Ja. Har de noen sidemains som du vet om? Jeg tror 740 kan bruke Captain Falcon også. Ok. Decently, men ikke, jeg tror ikke på Riksto-nivå. Nei, Riksto har full kontroll på Falcon, altså. Jeg husker ikke helt Riksto sin. Jeg tror han har det, men så...
Ja, för att då så jag har lärt att prova att spela Falken lite. Du måste antingen spela väldigt defensivt eller väldigt aggressivt. Och Rikslo spelar en liten blandning där. Han är, han har klart att kombinera det på en måte. Men han är inte superaggressiv. Han är väldigt väntar lite på att du ska göra fel. Prova att punisha. Han är god på punishing. Han följde dig träff. Ja, det, nej, jag trodde han skulle vara ute där nästan. Men Captain Falcon kan. Nej. Oh, han gav det. Oh! Jag trodde det var över där och. Har han spikat han där? Ja, han gick lite för långt för att få procent. Nej, det är surprise var. Och det är nervöst. Det är nervöst. En spark från Captain Falcon riktigt nu ser Donkey ut och det ska inte så mycket till för Donkey Kong att få han ut, men nej, ett träff på de flesta angrepp där kan sända han fyker alltså. Tänk en backer där. Ja. Åh, det är inte en position du liker att vara i. De sitter bägge i en sån avstämmande. Vad vän. Åh, nej. Åh, oh, kom igen. Åh! Oh. No. No! Oh. Han bommar. Åh! Oh. Jag sa Animans Game att det skrämmer mig. Jag är anspänt. Ja, det är ett träff, ett där då. Åh, oh, nej, det var ju över. Ja, no. Han är inte så kul att se på. Första tabben är tape. Ja. Och det är... Åh! Oh. Kom igen! Kom igen! Åh! Oh. Nej! Nej, inte han nu! Kom igen! Detta är så close! Ett minut igen! Oh. Ett minut igen, ni kan gå till sudden death! Ni kan! Men det är ju nästan sudden death nu. Åh, oh, fortsatt inte ute! Oh! Nej! Oh! Oh, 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 oh. Nästan sudden death! Jesus! Och det är inte färdigt än nu! Det är inte färdigt! Släpper mig själv, men jag är inte färdigt! Detta tärer på halsen! Åh, oh, fytti! Åh, oh, fytti grisen! Nu får dere heia noen. Ring Riksto og heia noen. Vi har møtt den. Og det samme barn, samme... Det var motsatt jeg har valgt. Ja. Etter den skal jeg hilse fra chatten og si hvorfor den er. Ja, jeg føler light-headed. Herregud. Åh. Oh. Ikke en sånn close kamp til. Vær så snill. Ja, vi trenger sånne. Det er det som er gøy her. Jo, men... Jeg må klare å puste også. Ikke holdt pusten. Hørte hele salen som følte med. Ja, dette var... Det tok nesten 8 minutter. Ja. De ventet så mye på hverandre og tenkte så over... Det var basically sjokk. Ja, dette var sjokk. Og det gikk like trekt. De bare, venter ikke. Det var nerver på meg. Åh! Ørlig. Ørlig, dette... Lyser ikke godt for Riksto, han har alt presset på seg nå. Der kommer hunden og fucker opp. Åh, dette er... Jeg må ha meg en kommentatorpause etter denne kampen, tror jeg. Får jeg se om jeg får noen andre med meg? Ja, jeg begynner å bli sliten, og jeg har søtt deg i stund. Får vi se om... Setre... Skal gi beskjed om til Bergen at vi må skjerpe oss her, ikke? Ja. Selv om jeg gikk ut mot splatter, så handler jo alt om... Rene setup, sant? 740 har tydeligvis aldri slått Setre. Ok. Så hvis vi får Riksto igjennom, for jeg tror ikke de har møtt. Nei, det tror jeg ikke. Sant? Så, nei, de har ikke møtt. Så jeg tror det blir veldig nytt for Setre å møte Riksto framfor 740. Men, ja. Som du ser her, så ser det ut som 740 kommer til å ta den, men hvis det ikke er Riksto overrasker oss. Ja, det føles litt som Riksto har gitt litt opp. Så da, få med katten. Kapten Pitag, kompisen. Åja. Oh, ja, jeg gir lett ifra med stolen etter denne runden. Selvfølgelig nok ingen som ville fått meg vekk tidligere, da. Det er jo overraskende. Det, hvis du hadde hatt interesse, så er kommentator noe du kan liksom gå inn for. Jeg er ikke egentlig direkte flink på da, men...
när jag dunkar helt ut så det är lika rätt att sitta. GG Bergen är ett slags träningsgrej. Vi tränar samman, sant? Ja, ja. Så om du hade nött att byta streama så är detta stället att få tips att begynna. Ja, ja. Och få möjligheten. Till mig är inte god på commentating. Nej, eller jo, du ber mig. Sen vi går off topic, liksom, alltså där i matchen, sant? Ja, ja, ja. Men alltså, det är ju samma som att vi prövde streaminggruppen vår tidigare. Mm. Är det någon aktivitet där egentligen? Nej. Helt dött? Ja, det har ändrat sig lite igång. Ja, men så är vi ju inte egentligen heller den riktiga gruppen längre. Den, det har jag. Det är ju en håll. Ting fungerar nog egentligen drastiskt annorlunda än det som var tidigare. Ja, ja, okay. Det är inte sån... Lite kontakt med Henrik också då kanske. Henrik spelar inte sån. Där var det över. Vi gratulerar. Vi gratulerar oss 740. All, då säger jag peace out. Alla blackouts. Nydelig. Får se för något. Jag hälsar för chatten. Och docka för döcken. Sen så vi kan bara chatta. Nu. Nu blir